Prinsessan Märta Louise framtid i det norska kungahuset står på spel, och hur den kommer att se ut diskuteras just nu mellan fyra väggar. I somras meddelade den norska prinsessan att hon förlovat sig med schaman Durek. Beskedet togs emot med blandade känslor av folket. Skandalomsusade schaman Durek har anklagats för att vara en lurendrejare, bland annat för att han sålt dyra medaljonger som han menar ska ha botat honom från covid-19. På sin hemsida beskriver han medaljongerna som avancerad spirituell teknologi för spirit hacking och optimalisering, och prislappen ligger på 2300 kronor styck. Det stundande bröllopet har nu ställt saker på sin spets. Prinsessan Märta Louise har tidigare fått direktiv om att endast använda sin prinsesstitel när hon representerar kungahuset och privat, men aldrig i kommersiella sammanhang. Å ena sidan har ju min syster förlovat sig och jag har lärt känna Durek Verrett och tycker att det är trevligt att umgås med honom. Vi har träffats en hel del, och jag vill gärna att han ska känna sig välkommen i vår familj, säger kronprins Håkon till NRK. Men samtidigt känner jag, vi, ett väldigt ansvar för kungahuset som institution, tillägger han. Hur det blir framöver diskuteras nu i det norska kungahuset. Det vi gör nu är att vi försöker hitta en bra väg framåt, samtidigt som vi tar till oss alla känslor som detta väcker. Det kommer att ta en del tid, säger Håkon till NRK. Enligt en undersökning som genomfördes av Norstedt för NRK i september, tycker hälften av alla som medverkande att prinsessan Märta Louise ska sluta representera kungahuset. Thank you.